outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Morgon, ja, precis. Och med på telefon. God morgon, Alexis. God morgon, god morgon. Du, nu är vi direktsändning. Pirinen heter du i efternamn. Och tillsammans med din kompis Rik Nauta så har ni byggt vad då? En stor snöborg. Var då? Var då? Vi har byggt den på vår innergård här i Lund, på vårt studentboende. Och då undrar man, varför bygger man som student en stor snöborg? Jo, man tröttnar på tentaplugget för ett tag, man tar en paus, man tar en hink, man går ut, man bygger. Och sen resten är historia, eller vad man säger. men berätta, hur lång tid tog du att bygga den? Hur många rum och kök? Vad blev det för något? Ja, det blev en stor sal, kan man säga, inuti bara. En stor rundborg, kan man säga då, helt enkelt. Det tog 6 timmar att bygga den. Som en iglo? Ungefär som en iglo, ja. Men den är mer rak, den är liksom inte kuperad där uppe, utan det är ett rakt tak. Helt enkelt, med plywoodskivor och så vidare. Så att, Alexis, hur lever man livet i en snöboj i Lund? Vad gör ni? Vi tar dit massa spännande personer och pratar med dem om livet, om massa olika saker. Och sänder det här sen på vår Facebook-sida så att alla kan ta del av våra roliga äventyr i bojen. Blir det inte väldigt kallt där inne? Ja, vi har ju såklart mycket kläder på oss och vi fick dessutom en sponsor igår, så att vi har numera sovsäckar också, det som är ganska skönt. Det hjälper ganska mycket för att hålla värmen. Nu ska det ju, säger vissa av oss, juhu, bli varmare. Varmare, ja, alltid relativt, men det ska i alla fall sjunka. Det ska inte bli varmt, bara varmare. Och då undrar man, vad kommer hända med er snöboj? Klarar de den här skjutsen nu ner till, alltså att det blir nollgradigt? Det är vår förhoppning. Vi är mest rädda för regnet, så att det vi håller på med just nu är att vi ska försöka hitta ett stort partytält idag som är så stort så att vi liksom kan täcka över borgen som ett tält, så att inte regnet kommer ner på snön, så att säga. För vi är mest rädda för regnet, det är det som kommer göra störst skada. Men själva temperaturen, vi tror den kommer kunna stå kvar ett bra tag trots plusgraderna. Ni har ju också, har jag förstått, gjort den här byggnationen i snö för att lite grann säga till politiker att hej hallå, det här med boende och studenter, det behöver man också fundera på. Yes. Det tycker vi. Det är kul om det blir en, som en extra grej då. Det vore jättekul om du skulle komma hit någon och kanske vill belysa den här frågan om den här ganska dåliga bostadsbristen som finns här och så vidare. Och vi har faktiskt fått respons nu på vår Facebook-sida. En kommunpolitiker, Carolina Skogström, har skrivit att hon bland annat vill komma dit och prata med oss om detta. Spännande, då får vi följa detta. Jag tänker också så här i dessa tider när det är så kallt ute och man ser personer som inte har en iglo utan som är hemlösa. Hur är det att bo ute när det är så här kallt? Ja, det har man inte tillräckligt med kläder så är det nog väldigt, väldigt problematiskt. Vi har ju turen att ha hur många kläder vi vill och vi har bra sovsäckar. Och dessutom så är det ju faktiskt mycket varmare i iglon än vad det är utomhus. Om det är 10 minus ute så har vi ändå 0 grader till borgen, så att kallar ni det för borgen? Typ så. Jag går in i borgen nästan. Ja, precis. Vår borg heter officiellt AF200-borgen. Som är döpt efter vår korridor här. AF200. Alexis Pirinen och Rik Nauta. Alltså det här med att vara student. Det är mycket sköna saker man får uppleva. Eller hur? Ja, det är vackert initiativ. Ja, men verkligen. Det här är det roligaste någon av oss har gjort i vår studenttid här i Lund. Vi är så otroligt glada att det har fått sån uppmärksamhet faktiskt. Vi har hur kul som helst. Alex, kommer ni bygga nästa år igen om det snöar? Troligtvis. Vi ska börja planera redan inför nästa år om vi kanske vill göra någonting liknande. Vår förhoppning, eftersom att det har blivit så här populärt, är att vi vill på något sätt göra någon form av tradition eller något åt det hållet. Men vi ska inte säga så mycket i förväg. Ha en fin helg. Hej då! Ja, tack så mycket. Hej då. Hej. Hej. Hej.